släppa ut bollen på ring på kanten. Får lite tid på sig, men det är många Hammarbyare hemma i straffet. Här är dock Guidetti. Bra skottläge! Få den där tid på sig, ta emot bollen. Och så är det klassavslut. Alltså sätter upp den där in till den första stolpen högt upp. Och tar bort ja, den där är hög nivå. Sandberg, Ludvigsson, fördelar boll, visar Ekberg. Bra löst. Besara till Bojanic. Finns det ytor. Både Berisha och Ludvigsson på väg in i straffområdet i mitten av planen nu. Bra boll. Här kommer Naib Besara i bra läge. Anfalla, får den här tiden platsen som de behöver. Bojanic passning till Naib Besara, är suveränt slagen, får den i steget, en touch och sen smäller det bort i hörnet, väldigt väldigt bra utfört. Så där bra igen, Stefanelli bort på delen av straffet, här är Stefanelli och där är det 2-1 för AIK. Det tar inte ens en minut den här gången. Till Bilal Hussein som hittar in till Stefanelli, helt ensam centralt. En touch på den här bollen och Lazovic har ingen chans att nå den. Som sagt, drömstart på båda halvlekarna då från AIK. Och om vi var tveksamma till hur det här skulle se ut inledningsvis spelmässigt. Bra Bojanic. Berisha är onside och Berisha är bra. Det är Mendes som ligger och släpar lite grann som ytterback och inte hinner flytta upp. Ja, det var Janis som slår det, va? Ja. En löpning där han löper längs med den där backlinjen. Berisha, vi har pratat om det, att han är väldigt sugen på att ta den här djupledslöpningen. Nahir Besara har gjort ett mål idag. Skjuter nu på Nordfält. Returen är över mål. Målbanan. Returen där som Nordfält med på, bra gjort. Anna Winkel,